Hej, jag vill kalla mitt tal "Allt går inte att prata om". Det var ett väldigt jobbigt liv det jag fick leva i Syrien. Inte bara på grund av kriget, men i Syrien respekterade de inte transpersoner. Och så är det fortfarande. Jag är en transkvinna. Jag är 29 år och jag levde i Syrien fram till 2015. Det var 24 år av mitt liv som jag aldrig kommer att glömma. När jag var 6 år började jag märka att det var annorlunda. Jag kände att något var fel i min kropp, men jag kunde inte prata om det. Det var mycket som hände i mitt liv. När jag var liten förlöjligade nästan alla människor mig. Min pappa slog mig för att han, som han sa, vill göra en man av mig. Han skämdes när någon sa att hans son ser ut som en tjej. Jag har mycket att prata om, men i ett kort tal som denna går inte att förklara allt. En dag 2015 var jag hemma med min mamma och min syster. Någon sparkade sönder våra dörr. Nästan 10 personer från militären. De som kallar sig islamiska grupp. De kom in och ville ha tag på mig. Jag blev väldigt rädd. Min mamma försökte skydda mig, men en av dem slog henne i huvudet rakt framför mig. Hon ramlade ner på golvet. Vi började skrika och försöka slå dem med våra händer. En av dem slog mig i ansikten och krossade mina tänder. Han höll mig i håret och drog mig ner för 3 våningar. Jag kände ingen smärta. Jag hörde bara skrik. Jag tänkte vad som hände med min mamma och min syster. Sen slängde de mig i bagaget på en bil. Det var mycket blod och allt blev mörkt. I den stunden tänkte jag på riktigt att det räcker. Jag sa till mig själv, jag vill inte leva mer. Inte minnas allt som hänt. De körde mig till en plats, likt som ett fängelse, i en källare. De tog in mig och började slå mig överallt på hela kroppen. Och de sa värsta ord jag hörde. Sen tog de mig till sin chef, som sa till mig att jag får ta av mina kläder. Jag sa nej, aldrig. Jag är inte rädd för er. Jag vill dö, även om ni släpper ut mig. Hur vågar ni göra så? Och hur vågar ni slå min mamma? En av dem slet av mina kläder med våld. När de tittade på mig skrattades. Sen kom min systers man med massa folk. De bad mig om att gå ut och stod vid dörren. Och så pratade de om mig. De bestämde att släppa ut mig. Jag vet inte vad som hänt där inne. Men det enda jag vet är att jag kommer åka hem. Med den här tunga historien. Med sorgen. Min mamma kramade mig hårt och grät. Hon sa, jag lovar dig, du ska inte fortsätta leva i Syrien. Jag ska göra allt för att hjälpa dig härifrån. Hon visste att jag inte skulle hålla. Att jag tänker på att ta mitt liv. Min mamma sålde sitt guldarmband som hon fått från min mormor innan hon dog. Jag visste att armbandet betyder mycket för henne.
Men jag tog pengarna och reste till Turkiet. Och sen vidare till Sverige då. Det är ett land som jag älskar och aldrig kommer att glömma. Den här respekten jag har fått här, alla som ser mig som jag är inuti och inte hur jag ser ut. Jag har fina vänner, fantastiskt jobb och underbar man. Jag har 3 psykologer som tar hand om mig och hjälper mig att må bra igen.